Stefan Romare, MMA-nytt här i Pala Pelicone i Italien. Bredvid mig står finalisten Nina Back från Söders Fight Gym. Igår blev det en snabb match, idag blev det ytterligare en snabb match. Berätta lite om matchen. Det var en tuff tjej jag mötte. Väldigt bra och allround, stabil stående. Och så var hon lite, det var lite upp och ner. Man tänkte att nu är det lugnt, sen kom det någonting som man inte förväntade sig. Och så där. Men fortsätta kunna ladda om och hålla fokus, det är det som är viktigast. Så du tog hem vinsten via armbar. Jag såg inte att hon klappade, jag hörde inte att hon skrek heller. Kan du berätta lite om den avslutande sekvensen? Hon klappade inte och hon såg lite besviken ut efteråt. Dock, det knakade i armen, det var någonting som small till. Samtidigt dock, direkt efter det small till så tror jag hon lyckas glida över. Men domaren var där och började peta och jag började släppa efter. Jag kan inte svara på hur hon kände, men någonting small. Så imorgon blir det Ukraina i final. Känner du till motståndet? Nej, inte direkt. Det är inte samma tjej som på VM, utan det är en ny ukrainare. Hon har sett stabil och bra ut. Jag har inte sett matcherna direkt, men hon har också fått många avslut. Ladda om och sen fortsätta gå in och göra mitt. Det är bara det som gäller. Du går ju till final i princip varje turnering du ställer upp i. Det har varit lite ramla på målsnöret. Vad behöver du tänka på imorgon för att se till att du plockar hem guldmedaljen den här gången? Det är inte guldet som jag ska tänka på, utan jag ska tänka på min prestation. Sen resultatet det kommer därefter, men jag ska gå in och göra mitt och prestera det jag har. Har du någon prediction för morgondagen? Blir det en TKO eller blir det en tre ronders Terminator? Nej, det jag går in och kör. Det är sen skiter jag i. Det blir som det blir. All right, missa inte det. Nina Back imorgon i final i EM i MMA mot Ukraina. Stort grattis till vinsten. Tack för intervjun.